Hej, Lena Forsén heter jag och jag jobbar som programstudievägledare på lärarutbildningarna här på Örebro universitet. Och idag så ska jag berätta för er om grundlärarprogrammet mot inriktning förskoleklass samt årskurs 1-3. Programmet är på 240 högskolepoäng, vilket motsvarar 4 års studier. För att ha en behörighet att söka programmet så krävs en grundläggande behörighet samt matematik 2A, 2B eller 2C, naturkunskap 1B, samhällskunskap 1B. Utbildningens upplägg ser ut så att det har 3 olika områden och har en fast studiegång med kurser som bygger på varandra, som gör att man fördjupar sina kunskaper under utbildningens gång. Ett av områdena är ämnesstudierna. Och här ligger tyngdpunkten på svenska och matematik, men du läser också engelska och samhällsorienterande ämnen och naturvetenskapliga ämnen. Kurserna är inte rena ämneskurser utan innehåller en hel del didaktik, det vill säga att du får läsa om hur man ska lära ut ämnet och också vem man ska lära ut ämnet till. Och i det här fallet så är det ju då kurser som riktar sig mot förskoleklass och årskurs 1-3. Och under utbildningen så skriver du också 2 stycken självständiga arbeten. Sen har vi ett annat område som är utbildningsvetenskaplig kärna. Och det här är lärarförberedande kurser kan man säga. Och exempel på vad man läser där är att man läser om sociala relationer och pedagogiskt ledarskap, didaktik och lärande, specialpedagogik och bedömning för och av lärande. Sen har vi också ett område då som är den VFU och det är verksamhetsförlagd utbildning. Och det är den utbildning som du alltså gör ute i en verksamhet där du är ute på en grundskola. Och genom att man växlar med utbildning som är förlagd på universitetet och med utbildning som är förlagd ut i en verksamhet så ges du som student en möjlighet att föra samman dina teoretiska kunskaper och med konkreta praktiska erfarenheter av undervisning och lärande. Vilket gör att det skapar en möjlighet för er att se helheten av läraryrket. Om det går att plugga utomlands inom det här programmet, ja det finns en viss möjlighet till ett internationellt utbyte. Du kan till exempel skriva ett självständigt arbete utomlands. Här kräver det att du själv tar mycket kontakter så du måste själv ordna med det här så att det gäller att du är ute i god tid. Och är det så att du kommer in på programmet och du är sugen på det här så kan du ta kontakt med en studievägledare så kan vi leda dig vidare hur du kan gå tillväga lite grann. Hur mycket du behöver plugga? Ja, det är ju så att det är ju heltidsstudier man läser grundlärarprogrammet. Så det är ju heltid så det är klart att det är ganska mycket plugga. Sen beror ju det här också mycket på vad du har för förkunskaper. Så vissa perioder kanske du behöver plugga mer än vad du kan tycka är heltid. Och andra perioder kan det gå lättare för att du kanske har med dig förkunskaper. Är det så att du upplever att studierna är svåra så finns det stöd till och hjälp. Så, och då finns det till exempel en studieverkstad, en Lyktan på universitetet som kan hjälpa till med studieteknik. Och du kan även få stöd i akademiskt skrivande. Och det finns någonting som matematikhjälp som vi kallar för mattestugan. Och här är det studenter som hjälper varandra. Och sen så har studievägledningen kan alltid hjälpa till och med plan
lägga upp studioplanen och så också. Förutom det som jag nu har nämnt då, så finns det möjlighet att få stöd via Funka om man har en dokumenterad funktionsvariation. Sen har vi Campushälsan här på universitetet som du som student kan vända dig till om du inte mår bra och behöver bra verktyg för att må bättre så att du ska klara av dina studier. Samtalsstöd har du möjlighet att få också via universitetskyrkan till exempel. Och du kan även vända dig till studievägledningen. Arbetsmarknaden är god för dig som en behörig grundlärare eftersom att det är brist på det idag i Sverige. Och du ska veta att du som grundlärare har en viktig roll i samhället. Det är som grundlärare man med och lägger grunden för elevernas lärande och sociala utveckling. Och här har man möjlighet att påverka och inspirera och till att eleverna vill fortsätta att studera. Så det är ett viktigt jobb att vara lärare. Ja, och med det skulle jag önska er välkomna att söka till universitetets grundlärarprogram och ansökningstiden är mellan 15 mars och 15 april och du gör du då på antagning.se. Och är det sen så att du har fler frågor så tveka inte att höra av dig. Våra kontaktuppgifter finns på oru.se under lärarutbildning. Så hör av dig om du vill ha svar på fler frågor. Så hoppas jag att vi ses. Tack så mycket för mig. Hej då!